Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29. Service med ett leende. Jul på Nöjesfabriken. Julshow och julbord från 498 kronor. Mer info på nöjesfabriken.se. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri. Hammarö Arena var fullpackad inför årets första Värmlandsderby i innebandyns Allsvenskan Södra. 952 personer hade kommit för att se det heta derbyt Skoghall-Karlstad. Nytt publikrekord för Hammarö Arena. Och det blev en intensiv start. Båda lagen gick ut hårt. Jonas Wiberg öppnar målskyttet. 1-0 till Karlstad på assist av Erik Nilsson Allansson. Efter 4-10 i första perioden. Och här är det Simon Sjögren som lyckas övermanna Erik Mattiasson i Skoghall och gör 2-0 till Karlstad. Bara 23 sekunder efter 1-0-målet. Skoghall försöker och här missar Andreas Jansson en fin passning från Daniel Ed. Och här har vi powerplay för Skoghall då Jesper Kolling blev utvisad i Karlstad. Sebastian Gren skjuter. Här har vi ett nytt försök från Gren. Karlstad kontrar i spel 4 mot 5 och Adam Kolling avslutar. Och här är det Skoghalls lagkapten Oskar Thorén som provar skott. Lite senare skulle Thorén få göra mål också. 13.47 in i första perioden. Här smyger han sig in framför mål och gör 1-2 för Skoghall. Och Thorén är även nära att göra mål på det här frislaget. Skoghall kvitterar 17.09 Andreas Jansson med assist från Albin Englöf. Men bara 24 sekunder efter Skoghalls kvittering så tar Karlstad ledningen igen. Efter det här frislaget av Kevin Björkström. Kort därefter så utökar Simon Sjögren ledningen till 4-2 för Karlstad. Simons andra mål i matchen. Assisterad av Andreas Henriksson. Och i andra perioden så kämpar Skoghall vidare för en reducering. Och den kommer här när Oskar Thorén passar Daniel Ed. 0.57 in i andra perioden. Och här lyckas Albin Englöf ta bollen ifrån Simon Sjögren och det blir till en chans till kvittering. Och det är just Albin Englöf som här gör en dålig passning som Karlstad bryter. Och Simon Sjögren som är snabb kan göra sitt tredje mål för kvällen. 5-3 till Karlstad efter 8.59 i andra perioden. Här utvisas Daniel Ed från Skoghall för slag och i det påföljande powerplayet för Karlstad så gör Kevin Björkström 6-3 på pass från Tom Kolling, 11.34 in i andra. Och här gör Tom Kolling 7-3 till Karlstad efter ett snabbt passningsspel. Men Skoghall ger inte upp, trots att Karlstad dominerar spelet. Här ger Andreas Jansson hemmalaget lite hopp när han gör sitt andra mål och reducerar till 4-7, assisterad av Erik Mattiasson. Karlstad tilldöms ett straffslag här efter att Marcus Pontusson gått in i målvaktsområdet. Tom Kolling lägger straffen. Han utökar Karlstads ledning till 8-4 och det är Toms andra mål i matchen. Och en dryg minut efter straffmålet, 17.13 in i andra, så är det dags för Karlstad igen. Simon Sjögren gör sitt fjärde mål i matchen, 9-4 ett faktum. Och 24 sekunder innan periodpaus så utökar här Adam Wedberg till 10-4 för Karlstad. Och den andra perioden slutar 6-2 till Karlstad. I den tredje perioden så händer inte särskilt mycket. Skoghall verkar vara trötta efter de två första perioderna och Karlstad verkar vilja bevaka sin ledning. Men 7 minuter in så gör Adam Kolling matchens sista mål. 12-4 på pass från Jonas Wiberg. Hur var det där att spela derby? Ja, men den här förlusten så var det inte jätteroligt.
inramning jättefint, mycket folk kommer hit, men sen är det lite synd att vi inte kan bli upp till ja, de som kommer. Vad blir det? 4-12? Det är inte riktigt där man ska bli publiken på, tycker jag. Vad hade ni för förväntningar innan matchen? Det ska bli en, ja, vi vet ju att de är ett bra lag och siktar högt, så vi siktar på att behålla kontraktet, de ska upp i SSL. Så visst att det var ett bra lag, men det här funkar ju inte att bjuda på det här, utan vi får ansvara oss själva och ta nya tag. Det var ett tag sedan ni spelade mot Karlstad, ett par år sedan. Ja, de har ju varit uppe i SSL och vi i ettan, så där, nu möts vi Allsvenskan, så det är väl kul för Värmland att få se ett riktigt derby, tycker jag. Och det var ännu längre sedan ni vann. Ja, jag har inte jag koll på det, men kanske, men det var för år sedan, tror jag. Men idag var det klassskillnad, det är synd. Men det är ju match kvar i serien, så jag hoppas vi får ta dem då på bortaplan istället. Vad tar du med dig som var bra i matchen då? Ja du, 12-4 i baken, jag vet inte. Stundtals spelar vi bra, men sen så bjuder vi som sagt på ganska mycket och då så går det fort och då släpper vi mål. Ni var ju med i första perioden i alla fall. Ja, första perioden tycker jag vi gör det faktiskt helt okej. Men sen så att då bjuder vi på några mål även där och då blir det uppförsbacken rejäl. Framförallt när vi möter ett bra lag, så ja, första perioden har förutom några misstag då kanske. Hur kändes det här? Derby, mycket, mycket folk här idag. Ja, det är kul. Det är ju extra krydda på en sån här match när det blir mycket folk och inför matchen står i tidningarna. Det lyfter innebandyn i Värmland, så det är klart att det är bra. Det var lite klasskillnad nästan, va? Ja, idag var det ju det, absolut. De kom nog inte riktigt upp i den nivån som de önskar Skogvall idag och då rinner det iväg. Men ni har ambitioner att gå upp igen i SSL? Vi har ambitioner att ta klivet upp i SSL, så är det ju. Och vi tar ett steg i taget och ska vara bland de fyra första i serien till att börja med. Och sen så är det ju kval och då får vi ta det då förhoppningsvis. Några spelare som gjorde ett par mål här idag, vilka tycker du var bäst? Ja, jag tycker alla gör det bra. Det är ju skönt för Simon att göra mål. Han gör väl 4 mål eller något sånt där och har haft lite måltorka här de första omgångarna. Så det var väl extra skönt för honom såklart, men sen har vi ju en första femma som levererar match på match på match och ska ju ha all cred som går att få. Det är nerv i de här matcherna, Skogvall Karlstad, det är lite speciellt. Ja, men det är klart det, och ska det vara också, så att vi visste att de skulle komma ut och vara hungriga och försöka störa oss, men vi har tålamod hela matchen igenom och rullar väl ut dem ganska så ordentligt, får jag väl lov att säga. Det rann iväg till slut. Jag tycker vi satte prägel direkt och visade vägen. Hur är det att spela en sån här match? Det är derby, det är jättemycket folk. Det är väldigt kul och det är kul att det är sånt intresse i Karlstad. Sen var det definitivt kul att vi drog längsta strået såklart. Men de hade inte riktigt vad som krävdes idag? Nej, idag var det klassskillnad. Samtidigt så var vi väldigt effektiva i våra lägen. Och det var skönt att vi kunde prestera en sån här match. Tycker jag. Skönt att få göra lite mål också. Du hade 4 kassar eller? Ja, 4 kassar och innan det, jag tror inte det blev någon innan. Så det var ju sjukt gött att det släppte för en skull innan det sätter sig i huvudet. Precis, gött att få det tidigt i säsongen. Ja, det är så. Jag har haft väldigt mycket lägen också de tidigare matcherna. Så man börjar fundera lite, men det är bara jobba vidare och till slut så kommer det ju. Det gjorde det idag. Och nu är det nästa Visby. Visby borta. Det blir en spännande match. Vår gamla tränare där också. Så det ska bli riktigt kul. Jag tror det blir en jämn match. Vad har ni för förväntningar? Ska ni gå upp eller? Ja, jag tycker att med det laget vi har, jag tycker vi har så pass bra lag så vi tycker definitivt att vi ska satsa på att gå upp. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med leende. Jul på Nöjesfabriken, julshow och julbord från 498 kronor. Mer info på nöjesfabriken.se. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri.